Visst vore det härligt om du trillar in några slantar varje månad utan att du behöver jobba för dem. Som du vunnit på lotto och fick pengar varje månad i många, många år framöver. Börsen kan faktiskt erbjuda något liknande. Visst, det tar lite tid, men du kan faktiskt bli ekonomiskt oberoende med hjälp av börsen. Och du behöver inte ha massa pengar att börja med. Även ett lågt sparande kan växa sig väldigt stort. Tid och avkastning är spararens bästa vän, brukar man säga. Till slut kan du bygga upp en egen utdelningsmaskin som löpande ger dig passiva inkomster som du kan leva på. Köp aktier i bolag som delar ut pengar till sina aktieägare. Bolag som går med vinst kan antingen välja att återinvestera vinsten i sin verksamhet eller dela ut den till sina aktieägare. De flesta väljer att göra både och. När du ska bygga din egen utdelningsmaskin så ska du se till att äga aktier som har förutsättningar att dela ut mycket pengar över lång tid. Hitta 10 aktier och sätt in dem i en portfölj. När du ska hitta dina utdelningsaktier bör du tänka på följande. Hitta bolag som har en hög men samtidigt stabil utdelning, en stark utdelningshistorik och gärna att de lyckas höja sina utdelningar under en längre tid. Det är inte helt enkelt att hitta vilka aktier som kan tänkas passa in i portföljen, men exempelvis har bolag inom dagligvaruhandel, telekom, fastigheter och även banker historiskt kunnat erbjuda det här till dig som aktieägare. Det finns också gott om inspiration där ute. Kanske kan aktiespararnas egna utdelningsportfölj, avkastningsportföljen, vara något för dig. Se till att spara kontinuerligt. Det du ska göra är alltså att kontinuerligt köpa aktier som delar ut pengar och på så vis bygga en egen utdelningsportfölj. Och ju större portföljen växer sig, desto mer pengar blir det varje år. Ju högre direktavkastning som en aktie har, alltså hur hög utdelningen är i förhållande till aktiekursen, desto större blir din utdelning. Vi kan visa det på det här förenklade sättet. Du har satt ihop en utdelningsportfölj med 10 aktier som tillsammans ger en direktavkastning på låt säga 5% och som du samtidigt månadssparar 1000 kronor i. Första månaden har du då en förväntad årlig utdelning på 50 kronor. Nästa månad har den årliga utdelningen fördubblats. Efter 2 år är siffran uppe i 1200 kronor. Ja, och så rullar det på sen. Snöbollen är i rullning och kraften i ränta-på-ränta-effekten sköter resten.